USAs justitiedepartement anklagar 8 personer för att ha medverkat i en konspiration om olagligt spioneri i USA. Departementet meddelade i morse detaljer om anklagelserna som rör kinesiska kommunistpartiets brott mot amerikansk lag och internationella normer. I onsdags blev 5 av de 8 personerna arresterade. Dessa individer påstås ha medverkat i en olaglig operation med namnet Rävjakt under KKPs rättsväsendet. Operationen Rävjakt började i 2014 under Xi Jinpings order. Kina beskriver rävjakten som en internationell antikorruptionskampanj, men som också riktar sig mot oliktänkande inom KKP samt att övertala eller hota sina målpersoner att återvända till Kina. Dessa brottsanklagelser är de första i sitt slag. 5 var arresterade i New Jersey, New York och Kalifornien, medan 3 är fortfarande på fri fot. FBI-direktör Christopher Wray säger att rävjakten är en av KKPs diverse kampanjer för stöld och ondsinta inflytande och att händelserna var inga enstaka fall. Anklagelserna ska få Kina att förstå att deras bevakning, utnyttjande, trakassering och utpressning av våra medborgare medför seriösa straff och risker. Enligt justitiedepartementet handlade ett brott om John Doe 1, medborgare i New Jersey. I 3 år ska medlemmar av KKP i USA ha beordrat människor att bedriva osanktionerade och olagliga handlingar. Allt i ett försök att tvinga John Doe 1 att återvända till Kina. De lämnade hotfulla meddelanden på offrets dörr, fängslade hans syster i Kina, hotade att skada hans andra familjemedlemmar i Kina och trakasserade hans dotter på internet. Enligt åklagare Seth Ducharme hade man lämnat ett meddelande till offret där det stod: om du är villig att återvända till fastlandet och tillbringa 10 år i fängelse, kommer din fru och dotter att vara säkra och okej. Det är slutet på denna fråga. När den kinesiska regimen inte kunde hitta ett av sina offer i USA skickade de enligt uppgift en representant från Kina för att lämna ett hotande meddelande. Den kinesiska regeringen skickade en representant för att besöka offrets familj här i USA. I meddelandet som de vidarebefordrade stod det att offret har 2 alternativ: återvänd snabbt till Kina eller begå självmord. FBI-chefen Christopher Wray bekräftade att departementets oro inte berör det kinesiska folket eller kineserna, utan handlar om kriminella handlingar som begåtts på uppdrag av det kinesiska kommunistpartiet. Han sade att dessa anklagelser är ett meddelande till Kina att hålla sig utanför, och deras beteende är inte välkommet här. De arresterade individerna kommer att åtalas i domstol och kan dömas till fängelsestraff.